liksom, alltså, smälter in i omgivningen. Ja. Så lysningen var här, eller? Ja. Det är Mimas i den här vargflocken. Ja. Hjälp, hjälp, hjälp. Tänk vad Vicko skulle reagera med solen. Tänk. Snyggt, det är som att jag står och visar upp sig. Och med mig har jag Martina. Och hon kommer att stå där och ge lite småkött till vargarna. Så de tycker att det är trevligt att vara här framme, och vi kommer även kunna med hjälp av småköttet visa er vilken varg som är vilken. Sen när namnen kommer på tal. Men, så här är det i varje fall, att vargen är ett av de mest socialt utvecklade djuren i naturen. Tillsammans med valar, apor och vi människor. Och vargflocken är i grunden en familj som består av ett föräldrarpar och deras ungar. Och vargarna, de samarbetar under jakt. Och det gör ju att de kan fälla ett betydligt större byte än deras egna kroppsstorlek. Men för att få det här att funka då, så måste de ju kunna kommunicera med varandra. Och vargar kommunicerar främst genom tre olika sätt. Vad kan det vara, tror ni? Hur kommunicerar vargarna med varandra? Genom kroppsspråk, genom lukter och genom läten. Är det något läte sådär som ni känner speciellt att vargen... Ilandet. Ilandet, ja, precis. Ilandet är ju kanske det mest vanliga som vi känner till. Och det kan höras på över en mils avstånd. Och det fungerar så att vargen kan kommunicera med varandra på långa avstånd. Det gör att flocken får en bra sammanhållning. Men det fungerar också som revirförsvar mot andra flockar. Andra läten som de använder sig av är skall, till exempel. Och det är ett varningsläte. Morningar, det är ett aggressivt läte. Och sen kan de gnälla, gny. Och det är oftast när individerna hälsar glatt på varandra och är lite ivriga sådär. Och genom att använda hela kroppen så... visa vargen vilket humör den är på. Om den är... genom att använda olika ansiktsuttryck, miner, ögon, öron. Så vad jag funkar, de har mycket mer strikt. Så vi, och hållning av kroppen och svansföring, så visar individen om den är till exempel lekfull, aggressiv, dominant eller undergiven. Och revirmarkera föräldrarparet så mycket som var tredje minut eller upp till var hundrade meter. Och i områden som gränsar till andra flockar så kan man faktiskt göra det dubbelt så ofta. Revirmarkeringar, det är nästan som ett skrivet meddelande. Det talar liksom om vart gränsen går, vem som har varit där och när den här andra vargen var där. Vargarna har nämligen ett mycket bättre luktsinne än vi människor. Så de kan känna lukter på flera kilometers avstånd. Och som ni då säkert känner till så lyfter ju hanhundarna oftast på ena benet när de kissar. I vargflocken så är det bara föräldraparet som gör detta. Och det är ett tecken på dominans. Så då kan man till exempel även se ledartiken lyfta på benet. Så nu ser ni. Perfekt. Tash lyfter precis på benet. Och jag vet ju att det är Tash. Dels för att jag känner igen honom, men också för att han lyfter på benet. Det skulle inte de andra två hannarna göra till exempel. Och Tash då, ska vi se. Om vi ska se honom igen här. Där har ni Tash, ja, precis. Han är ju våran ledarhanne. Och han är dominant över våra andra två hanar som ni har längst fram här. Arravis och Aslan. Precis. Aslan som måste undergiva. Och sen har vi våran ledarhona Jadis. Där borta är hon, ja. Och hon är dominant över våra andra två tikar Lucy. Och så har vi Narnia. Och det är säkert många som tror att ledaren i flocken är den som är först framme och undersöker nyheter. Men i själva verket så kan man faktiskt upptäcka att det är ledaren som håller sig undan eller ser ut att fly. Och det kan man kanske anse som feghet, men i själva verket så är det ganska smart drag.
För att han vill inte utsätta sig själv och i förlängningen flocken för onödiga risker. Och Narnia och Lucy då, de är ju lägst i rang i den här flocken. Och det är helt naturligt för flocklevande djur att ha olika roller i familjen. Det gör att flocken fungerar bättre och blir starkare. Men man kan ibland tycka lite synd om de som är lägre i rang. Om de går iväg med svansen mellan benen och så. Men de vet sin plats och de har det faktiskt väldigt bekvämt i den positionen. För Tash då, han måste ju hela tiden hålla koll på omgivningen. Han måste hela tiden försvara sin position. De andra kan ju slappna av lite mer medan han hela tiden måste hålla koll. Och så länge då Tash är högst i rang så räcker det med en sträng blick för att hålla ordning på resten av flocken. Och en tillsägelse då kan ju ibland se ganska hård ut när vargarna går på varandra. Men tror ni att de skadar varandra? Nej. För att om man skadar en flockmedlem då leder det till att man till exempel inte kan jaga lika bra. Så att då förlorar ju hela flocken på det. Men varför har då vargen fått så dåligt rykte då? Många generationers barn har ju fått myt, eller man tror att vargen är elak genom till exempel Rödluvan och vargen och Tre små grisarna till exempel. Men i själva verket så är det ju inget djur som egentligen i grunden är elak, utan de flesta beteenden handlar i slutändan om att faktiskt överleva. I det gamla Sverige så blev vargen en stor konkurrent om maten i skogen. Och när det blev färre bytesdjur så började vargarna intressera sig mer och mer för tamboskapen istället. Och det ledde till en omfattande jakt på varg i Sverige. Och på 1970-talet så ansågs vargen vara utrotad i Sverige. Men några år senare dök de upp igen från Finland och Ryssland. Och 1983 så föddes den första valpkullen. Och föräldraparet till den kullen är de som har lagt grunden till dagens vargstam i Norge och i Sverige. Vargen har ju en väldigt viktig roll i ekosystemet. Där allt levande i just denna miljö är beroende av och påverkar varandra. Och där varje art har sin plats i näringskedjan. Allt hänger ihop och alla behövs. Ekosystemet har ju byggts upp under en väldigt lång tid. Och störningar i det här kan ju få oanade konsekvenser. Så därför måste vi hjälpas åt allihopa. Och ta hand om vår natur och ta hand om våra djur. Det var det jag hade att berätta för er idag. Jag hoppas ni har fått lite mer information om vargen. Och jag hoppas att ni har haft en jättebra dag här på Kolmården. Jag hoppas att ni kommer tillbaka så vi får se er igen. Annars tackar jag och Martina för oss. Och ni är jättevälkomna att komma fram och ställa frågor till oss. Vi svarar mer än gärna på dem.